Just det. Det var ju någon som vann. Var det typ Lollo som vann en häst? Oj, en creeper! What the fuck? Nej, han går in här! Nej! Nej, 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 nej! Nej! Oh my god! Oh my god! Han dödade alla mina djur! Utom en ko! Oh my god, nej! Va? Fattar du hur svårt det var att frakta kossor till Nerethia? Nu är det jätterätt med båtar. Fattar du? Två hästar dog! Någon annans häst dog här precis! Typ fem stycken kaniner som var födda i Nerethia! Oh my god! Är du inne? Ja, jag spelar in det!